Claes, hur är läget idag? Ja, vi landar ju på fötterna och har haft en dag som jag tycker ändå har varit givande. Sen är det klart det är frustrerande och det är mycket känslor efter en till sån där platt match på hemmaplan. Så att, men vi har satt ett fokus här som känns som att grabbarna är med på. Och sen är det som tur är match imorgon igen. Vad är det ni har pratat om? Hur har snacket gått? Jag vill inte gå in på för mycket detaljer, men det har varit ett ganska öppet möte där många har fått lufta sina åsikter och tankar, och spelarna har varit ganska tuffa på varandra också och tryckt på saker som de måste äga och som inte vi kan jaga efter hela tiden. Så det är väl en del. Sen har vi väl också pratat lite grann om några små förändringar i hur vi vill spela för att få större chanser och vinna matcher. Just det här, spelarnas relation till varandra, ställa krav på varandra och tuffa mot varandra, hur viktigt är det? Ja, men det är ju jätteviktigt och det finns ju där hela tiden, men det är klart att när man hamnar i ett sånt här läge så gäller det både bygga varandra men också att ställa krav på varandra och vad man förväntar sig av varandra och se till att vara ganska tydliga i den feedbacken. Sen går det inte bara att springa runt och skälla och skrika och gorma på varandra spelare till spelare heller, utan det gäller att ha en balans, hylla det som är bra och korrigera varandra när man behöver göra annorlunda. Som du säger, ny match imorgon, dubbelmöte mot Leksand här i veckoslutet. Hur ser du på de här kommande dagarna? Jag tror det är bra för oss att få komma iväg här och spela mot ett riktigt bra lag på bortaplan. Tror jag passar bra. Jag tror att vi kommer ha ett mindset där vi gör de här små, enkla, tråkiga sakerna till att börja med och sen så får vi ta det därifrån. Hur ser läget ut med laget inför de här kommande matcherna? Inga nyheter egentligen. Det är ingen av dem som är skadade som kommer tillbaka. Mattias har ju varit med oss och tränat lite i veckan, så vi får se om han är spelklar möjligtvis. Men Ljung, Fantenberg är ute ett tag till och sen tappar vi ju Ekberg som lämnar oss. Han tog bilen till Leksand idag och ansluter till dem, så vi får se om han spelar i motståndarna imorgon.